Sådär, välkomna till lunchklubben den 24 oktober. Ja, vi börjar med ett par saker. Sverige ska ingå ett avtal nu med USA som innebär att USA får tillgång till svenskt territorium. Och då hävdar man att det här ska ha en avskräckningseffekt mot Ryssland. Vad säger du, Öystein? Ja, det är samma stolle här, Peter Hultqvist då, som är ordförande i försvarsutskottet. Va? Att han påstår att det är bra avtal och så är det inga problem med att USA får tillgång till Sverige. Va? Det här är ju liksom direkt avskräckningseffekt. Jag menar, herregud, det är ju tvärtom. Vi har aldrig varit ett hot mot Ryssland under våra alliansfria år, 200 år typ. Så att det däremot så har de då tvingats då att tänka om Ryssland, eftersom Sverige säger bara ja men som nickedocka åt USA. Precis som Ukraina har tvingats göra under hela den här ryska invasionen då, utav annekteringen då, utav delar av Ukraina. Men så att det här är ju riggat, det är iscensatt, som vi sagt, tjatat om många gånger tidigare. Det blir bara mer och mer och mer tydligt för de som fortfarande inte ser det här tydliga mönstret då. De har ju invaderat USA då, i princip hela Europa, framförallt NATO-länderna såklart, med militärbaser överallt. De har styrt över Tyskland, va? De styr över Ukraina. Nu vill de styra över Finland också, och Sverige, va? Och gärna Danmark. Finland och Danmark för övrigt är också på väg att skriva under sån här DCA, va? Defense Cooperation Agreement, som inte är något annat än att sälja bort länderna till USA. Vi blir de nya staterna då kanske, så de kan räkna in i sitt imperialistiska tänk. Ja. Det andra är då att avtalet stipulerar att svensk lag inte kommer att gälla de här amerikanska soldaterna som stationeras här i Sverige. De kommer enbart lyda under amerikansk lag, vilket kan få oanade konsekvenser, bara en sån. Ja, det är en atombomb, kärnvapenstat av inte nåde, så att säga, inte så liten då. Så att det kan på många sätt få oanade konsekvenser. Va? Det kan skapa också en provokation mot Ryssland som gör att de går till attack mot Sverige, för att vi har tillåtit och upplåtit då amerikanerna att komma närmare och närmare den ryska gränsen genom NATO. Det är det handlar om. Vi kommer att tala om det här med överste Douglas MacGregor. Videon kommer att komma ut sent på eftermiddagen tisdag den 31. Om bland annat, skulle det finnas någon avskräckningseffekt för Ryssland som Peter Hultqvist då hävdar? Vi hävdar inte alls, utan tvärtom. Det är så att skulle det bli en väpnad direkt konflikt Ryssland, USA på skandinaviskt territorium, så finns det bara en sak som kan falla ut av det. Det är en katastrof för det svenska folket. Ja, de spelar verkligen oavsett militär balans mellan supermakterna. Det kommer att utspelas här i så fall. Ja. Konsekvensanalys? Nej. Det behöver man inte om man är politiker och militär. Militären har det säkert, men de har ju en annan agenda än vad våra folkvalda politiker, så kallade folkvalda, har, visar det sig nu ju. Ja, Baltikum och Norge har liknande avtal redan, men Danmark och Finland då, inklusive då Sverige, är på väg att gå in i det här, sälja bort landet helt och hållet till USA. Ja, precis. Ja. De har ju en mycket äldre historia då också, de här länder och bland annat Norge. Det är sorgligt i och för sig, men det är större förståelse för det än att det Sverige gör nu, och även Finland med Sanna Marin. Alltså, vilket stoppskott, alltså. Hon är livsfarlig. Hon har också varit med hos World Economic Forum och fått utbildning där, Young Global Leaders. Titta vad de ställer till med runt om i världen. Alla de här länderna som har höjt på ögonbrynen, Nya Zeeland, Australien, Kanada, USA och så vidare. Det är inte klokt, de är fan. Och ja. Sverige nu också. Sen kan vi göra så här, ska se här. Vad som kommer att ske troligen. Knäböjandet och rövslickeriet på bland annat då Turkiet har ju tydligen gett lite resultat till slut. Erdogan har, den här flaggan där ni får se vaja över Rosenbad då. Ja, ja.
Ta ner den svenska flaggan och det här kommer ni att se. Och den röda fanan i första majtåget sossarnas, det kommer ersättas med NATO-flaggan förmodligen. Det tror jag inte i och för sig. Jo, vad fan, de tycks ju vilja ge upp allting för ett NATO-medlemskap. Och de börjar med det Magdalena är på hennes... Ja, fanbäraren får ont i naven då. För, ja. Nej, men Turkiet har ju då, Erdogan har ratificerat våran NATO-ansökan, men det ska upp då i parlamentet för röstning. Och ingen vet hur lång tid det kommer att ta. Men alltså, om man tittar på sociala medier, framförallt X, tidigare Twitter, det är inte många där som tycker det här är något roligt alls. Men det tycker Ulf Kristersson, han är jätteglad. Han hoppar och studsar i strumplästen. Han kan ju hoppa ända upp till 1,45 tydligen. Ja, han kan hoppa upp med näsan över skrivbordet. Och så har vi då Hultqvist och den andra skojaren som säkert också hoppar då. Och man kan hoppa, kanske lite för stor för det, men ändå. Ja. Ja, så här skriver Kristersson då. Glädjande besked att Turkiets president Erdogan nu har lämnat över ratificeringsdokumenten till det turkiska parlamentet. Nu återstår för parlamentet att behandla frågan och vi ser fram emot att bli medlem i NATO, skriver han på Twitter eller på X då. Ja, det är sånt jävla fulspel bakom kulisserna, det vet vi va. Det första frågan man ställer sig då angående då att Erdogan skulle liksom ha kastat in handduken här och skickar vidare till parlamentet. Det är ju liksom så här, okej, vad har han fått istället nu då? Som i sin tur då vanligt folk får betala. Alltså, ja. Bara så det handlar om krigsmateriel eller någonting annat så är det de som sitter med stålarna egentligen via skatten. Och dessutom sitter de med effekterna alltså utav hela den här utvidgningen utav NATO som är hemsk egentligen. Det är en riktig krigshets. Ja, alltså USA kommer inte att klara av det här va. Det blir ju så att de har ju som sagt redan, USA har ju redan ett 800-tal baser på främmande mark. Det kommer, om de nu ska ha några i Sverige, om det ska ha någon mening så lär det bli 3-4 stycken här. Ja, så kanske några ytterligare då i Finland. USA har inte råd med det här. Det kan jag garantera. Det kostar pengar, oerhörda pengar. De här soldaterna ska avlönas, de ska ha traktamenten, de ska bo utomlands. Det ska fraktas hit en massa krigsmateriel, ammunition och annat. Möjligtvis flygplan ska flygas hit. Det har de inte råd med, jag lovar. En kommentar som jag tyckte var rätt träffande på Twitter. Jag envisar som jag kallar det Twitter fortfarande. I angående Kristerssons inlägg då. Det var någon som sa så här, om X-index heter det här. Det säger så här, folkomröstning? Nej, nej, nej. Folk förstår ju ingenting. Politikerna har haft fel om mångkulturprojektet, till exempel. Vad säger att ni inte har fel om NATO-projektet, skriver den här då. Ja, man har fel om allting. De har haft fel om energi, om mångkultur, om allt. De har fel om allt. Nu gör de ett fel till. Exakt så är det. Det är inte bara det, det är allt har de fel om. Ja, Och det är alltid en falsk bakomliggande agenda, eller rättare sagt, den gällande agendan är falsk. Det finns en reell bakomliggande och den är hemlig, alltid var så. Och det gynnar de själva, politikerna. Det är så det ser ut. Vidrigt, och det gäller alla frågor. Jag har inte upptäckt någon jävla fråga så där som är av vikt, som man kan säga, liksom, men här var de rätt ute på något sätt, politikerna. Nej, det finns inte. Helt plötsligt skulle de ha något vettigt. Nej. Nej, nej. De ljuger om allt och de bedrar också, kan man säga. Det kanske är bättre ord. De bedrar folket om allt. De lurar dem påståenden som inte är sanna. Ja, nej, det är hemskt. Jag har blivit i världen. Ja, det har gått 1,5 år nu med rövslickeri gentemot Erdogan. Och det har väl verkat då ha gett någon form av resultat. Det skulle vara intressant och det kommer säkert att avslöjas. Ja. Vad har gjorts? Det har liksom inte bara varit verbalt rövslickeri, det måste ha varit massa saker utlovat. Ja, det är exakt det som jag menar. Lovat att förbjuda yttrandefriheten i Sverige. Ja, genom att... Så kan det vara absolut vara. Jajamän. Över huvudet, där bakom ryggen. Eller en ytterligare 20-30 miljarder via Sida. Ja. I mutpengar.
som kanske Erdogan själv tar en del av, som i alla andra korrupta stater. Va? De flesta är ju korrupta. Så. Ja, alla är korrupta. Det är tyvärr så. Ja. Under maskeringen, demokrati, demokratiska stater. Ja. Och vi som vill ha sanningen och avslöja då bedragarna, vi blir ett hot mot den, så det de kallar för demokratin. Det är löjeväckande. Vi är ett hot mot diktaturen, och det ska vi också vara. Vi ska vara nagelögat på dem. Det är riktigt. Hela tiden blåslampa ärsle på dem helt enkelt. Tills alla svenskar har vaknat. Då blir det revolution. Så. Ja, då kommer högafflarna fram till slut. Ja, precis. Eller baseballträna. Ja, de lever farligt, de här människorna som inför diktatur. Helt öppet istället för att smussla med det. Mm. Så att, ja, det. Visst är det så. Det är definitivt så. Ja. Jag hade önskat att vi kunde komma med någon riktigt positiv nyhet idag så här på en tisdag, men tyvärr, det går hela tiden åt käpprätt åt hete. Ja, och pipsvängen. Mm. Ja, pipsvängen. Ja, du. Ja. Hade vi något mer, eller? Det får räcka för idag. Nej, det kan väl räcka här nu. Va? Det finns något annat ämne, va? Men det är lite tabubelagt, eller lite sagt, det blir censurerat. Det blir nedtaget på alla fall på YouTube. Så att det kan vi ta en annan gång på ett annat sätt. Vi kan göra det på Swebtube på egen hand. Ja, vi kan köra det. Det är en diskussion i det brittiska parlamentet där ingen deltog. Nej, precis. Ja, en av de viktigaste frågorna i mänsklighetens historia angående folkhälsan. Och ett så kallat segelbåtsfenomen. Det behagar inte parlamentarikerna i det brittiska underhuset komma dit. Det var helt tomt. De som brukar sitta och skrika och yla som hundar för fan i deras parlament. Där, va? Inte en människa nästan. Det var ju kanske 2-3 stycken som var på en bild. Va? Och det var den här frispråkiga mannen då som har varit och uttalat sig tidigare. Vi kanske inte vågar säga mer så. Det blir nedtaget. Nej, vi vågar inte säga mer på den här kanalen. Det är tyvärr så. Censur råder. All right. Ja. Tusen tack till publiken, så hörs vi i rutan igen. Det gör vi. Ha det gott. Ciao.